Så ni tror mig inte, va? Den sjuka jävla äcklet, han tafsar på mig med sina svettiga, äckliga jävla kötthänder. Han har dräglat efter er bägge två. Så fort morsan inte var i närheten, då fick han ju den där sjuka, underliga blicken. Ha? Ni tror mig inte. Men jag skiter väl er. De tror mig. De spelar in allt jag säger. De respekterar mig. De är mina vänner. Jag är din vän. Han tafsar på dig också. Visst gjorde han det? Jag minns inte. De visar dig en bild som de vill att du ska identifiera. Så enkelt bara. Fattar du? Okej? Okej, Orchie, du också. Kom igen. Ja, men sluta lulla dig nu då! Du vet ju precis vad han höll på med! Nu minns du, va? Nu minns du, va?